Filmar du nu? Ja. Transport. Vad fan är det på? Fan, så att det inte kommer att dit då. Så snyggt av oss. Det kommer bli jättemycket blod. Fan, det kommer få jättemycket blåmärke. Jag måste doppa det där. Gör det bara. Hur fan kommer det ben? Gör det bara. Gör det. Okej, vi måste springa ut nu. Vi går igen. Vi spär. Vi spär. Det bara pop. Så var det långt. Okej, nu ska jag bara dyka. Vi spär, vi fan. Ditt ben är helt förlåt. Det är tråd. I just want to see my love. Jag står på krabbis. Jag bara Hoppas det kommer höras på filmen. Om jag lägger ut den där filmen måste jag lägga ut den här. Okej, nu doppar vi oss. Jag älskar. Hör du? När vi kommer hem så du lägger ut den här filmen så lägger jag ut den andra. Har du filmat? Nej, men du vet den där. I 30. Båda! Du har ju bara en. Tack! För du ska liksom... Fisk på småningom. Aj, det blöder så fan! Det förblöder. Kolla mina! Det där Vi kommer att missa Kan vi inte slänga oss ut oss, snälla? Men jag har ont och jag vill... brunare magen än mig. Akta mitt knä! Nej, jag bryter dem. Mitt knä! Det var... Nej, du filmar! Ja, Du går in dig. Du ska bada först. Du doppar mig. Du doppade mig. Okej, jag doppar mig. Okej, jag doppar mig. Aj, mitt knä! Aj, fy fan! Jag skojar! Nu är det jävla mitt ben. Aj, fy fan! Stäng av filmen. Nej. Nu blir det inga batterier.